ni tränar inne idag, vad är skillnaden och varför? Nej, lite strövare, inte vatten på. Så det går lite långsammare och studsar lite mer. Så inte samma fart. Så det går inte samma fart. För Emir sa tvärtom. Han sa att det är fort. Ja, alltså, ja, det är klart det går fort, men jag tycker det går snabbare ut när det är vattnat. Här studsar det mer och man får inte med sig bollen riktigt lika lätt. Så det är lite annorlunda. Det ökar inte risken för skador då, har jag tänkt köra på sånt här typ av underlag? Vi har hållit oss från skador sen vi fick hallen. Så det, inte än i alla fall. Bra. Hur är stämningen nu då inför lördag i laget? Den är på topp, som hela säsongen egentligen. En match kvar från SM-guld, så det är klart det är på topp. Det kan inte vara mycket annat. Man känner inte av någon nervositet så där bland spelarna? Nej, inget alls. Så det är som jag sagt, vi, och som Janne säger också, vi går och vinner här oavsett hur det slutar på lördag. Vi har inte den pressen på oss att vi ska ta SM-guld varje år. Vi gick in i säsongen och var nedlagstippade av alla experter. Så det, nej, ingen press. Det är mer AIK Göteborg så kanske har den pressen att ta SM-guld varje år, men det har inte vi. Det måste ju verkligen vara till er fördel om ni kan gå in med den coola inställningen. Ja, men alltså det kan det väl vara. Alltså det, vi spelar kanske med lite mer avslappnat och får inte kanske med på något sånt om vi inte tar guld. Fansen är glada nu och vi hoppas att vi kan göra dem gladare på lördag också. Ja, de har ju fyllt 7 bussar redan och nu ska de abonnera tåg också. Det är ju helt otroligt. Vad tycker du om det? Ja, de har abonnerat tåg. Det var väl en 800 pers i tåget också. Så det är fantastiskt. Det är riktigt roligt. Mårten säger väl mellan 4-6 tusen IFK-supportrar där nere. Så det blir en Kura Nordahl på bortaplan. Blir det någon press också att ha med sig alla de här supporterna? Nej, det är bara kul. Det är första gången någonsin IFK har haft det portaföljet, så det är bara fantastiskt roligt. De har stöttat oss hela säsongen och kul att de gör det sista matchen också, fast det är en lång resa. Vad blir nyckeln för er mot Malmö? Det är ju, de har ju ändå också lite att spela för. Ja, det är klart. Det är ett bra lag vi kommer möta, men det gäller att vi håller i det vi har gjort hela säsongen och tror på det vi gör och vågar spela fotboll. Det är det vi har gjort under hela säsongen och det som varit framgångsfaktorn. Så det är bara att vi fortsätter tro på det vi gör. Göteborg, de möter Kalmar. Kalmar är ingenting att spela för. Vad tror du om den matchen? Det är klart, jag tror det kommer bli tuffa matcher egentligen alla. För på pappret kanske Göteborg ska vinna, men Kalmar vill nog avsluta snyggt efter en säsong de kanske inte riktigt hoppades på. Så det blir nog tufft för dem också. Kommer ni snegla på den matchen? Någonting under er match? Nej, inte jag i alla fall. Sen kanske, jag vet inte om vi får höra något från sidan, men vi ska göra vårt i match mot Malmö så ska det gå vägen. Ni går in för att vinna helt enkelt. Ja, det är fan en match från SM-guld. Lycka till. Tack så mycket.